3, 2, 1. Start först i höger 3 minus nyper något över krön 60. Och höger 4 minus över krön 30. Varning, vänster 2 plus lucka 120. Vänster 2 plus lucka 120. Vänster 6 40. Höger 3 minus 60. Höger 3 minus 60 här. Ja. Vänster 3 plus hinder inåt. Vänster 3 plus hinder inåt 40. Öppna. Vänster 4 minus öppna lång. Höger 4 plus 50. Höger 4 plus 50. Höger 5 minus 80. Vänster 6 150. Och höger 6 över lyft. Ja. Över lyft. Vänster 6 80. Höger 5 över litet krön 40. Höger 4 minus hinder inom 50. Höger 3 plus 50. Krön 60. Varning, vänster 6 över krön ner till höger 3 plus över krön. Vänster 6 över krön ner till höger 3 plus över krön. Sen har vänster 3 hinder inom 80. Vänster 5 minus 120. Ja. Vänster 5 över krön sen 40. Krön är vänster 4 minus, höger 4 halvlång här, över krön är på 3 minus, förlåt, över krön 30. Vänster 2 plus, halvlång 30, höger 4 plus, över krön 40. Höger 4 plus, över krön 40, höger 2 plus halvlång, höger 2 plus halvlång. Ja. Vänster 5 plus 80. Vänster 5 plus 80. Höger 5 plus 30. Höger 4 plus 80, varning. Höger 4, säkert vänster 2, förlåt. Vad fan, det stämde inte där. Det gick ytter 120. Vänster 4 plus 50. Vänster 4 plus 50. Ja. Höger 5 över krön 120. Höger 5 minus halvlång 80. Vänster 6 över lyft kinks 120. Vänster 6 över lyft kinks 120. Vänster 3 minus 30. Vänster 3 minus 30. Höger 3 plus över krön. Hin, håll in. Lucka. 80. Vänster 3 nöjer på 2 över krön. Vänster 3 nöjer på 2 över krön. Sen har du höger 3 50. Höger 3 50. Höger 2 plus 60. Höger 2 plus 60. Höger 4 öppnar över krön. Vänster 4 plus över krön 30. Sen har du höger 4 till krön 30, vänster 4 plus. Krön 30, vänster 4 plus, vänster 4 halvlång över krön, ny på 3 minus. Ny på 3 minus. Krön 30, höger 3, ny på 2 minus. Höger 3, nej, vänster det här ändå. Och sen höger 3, ny på 2 minus, 30. Sen har du vänster 3 minus, 30. Höger 4 plus över krön 30. Höger 3 hinder inåt 30. Höger 3 hinder inåt 30. Ja. Vänster 3 minus halvlång till krön 40. Höger 4 minus över krön mål i vänster 3 minus öppna. Höger 4 över krön mål. Vänster 3 minus halvlång här.